Tjena YouTube, nu var vi inne i garaget här, äntligen lite inomhus. Bilen är redan upphissad. Pallbockar är på plats. På båda sidor. Nu ska vi kika på något här som jag aldrig har gjort förut. Men som det finns många andra videos på nätet. Då har vi stålborstat lite här runt. Detta är påfyllningshålet, så vitt jag förstår. Stålborstat och lite spray här för att penetrera. För att det är det första vi ska göra är att kolla så vi får loss påfyllningen då. Så jag förstår det, så är det den här bulten längst ner som man kan tumma oljan utan att plocka av hela den här kåpan då. Jag skulle helst vilja skippa det. Jag har ingen ny packning och sånt där. Men vi börjar med att kolla om vi kan få loss den här. Ska vi hämta lite verktyg till det. Nu har du väl fått verka lite här. Vi tar lite till. Spray på den. Vi tar lite spray här nere också kanske. Vi är tillbaka här under bilen. Hämtat lite grejer. Ja, jag tänkte passa på att nämna påfyllningspluggen här har vi tjatat om redan. På min då, som sagt, antar jag att det är det här som är avtappningspluggen. På min finns det ju ingenting under på bakaxeln. Men bara för att folk inte ska gå naivt göra precis som jag gjorde här så bör jag väl kanske tillägga att det verkar som att det finns ju såklart massa olika bakaxlar och massa olika varianter här, både på vad påfyllningspluggen sitter men också avtappningspluggen. Och har man en äldre bil, en 240 eller sådär, säkert en del 740 varianter också, så verkar det som att det finns avtappningspluggar ofta under axeln då, och att det inte är den här man ska lossa på. Så kolla på era grejer och se vad man ska göra. Jag är inte säker på att det är denna som är rätt. Så att det får vi väl se. Jag hoppas att slippa lossa kåpan i alla fall. Vi börjar se om vi kan få loss avtappningspluggen här. Jag ska borsta lite grann med min stålborste. Som är lite mindre så man kommer åt här nere. Vi är rent och fint här så slipper vi få in skit. Och lite allmänt här också. Så dröser inte när vi håller på och pillar här sen. Tyckte det var lite spännande här också, en liten detalj. Här är ju givaren till hastighetsmätaren och ABS och liknande. Här sitter ju en kontakt. Här sitter faktiskt en plombering som konstigt nog inte har rostat bort den nu. Det verkar som att de här mätarna är plomberade för att man inte ska fuska med dem, antar jag. Det finns väl ingen annan anledning att plombera dem. Det sitter ju en hake här på själva kontaktdonet, så att den är plomberad för att den inte ska hoppa vibrera loss känns ju inte så troligt. Och framförallt hade man väl inte gjort en plombering då, utan då hade man väl bara virat ihop nitråden. Så ja, en liten detalj här. Vi kikar lite grann här också på vad jag förväntar mig man behöver för grejer här för att göra det här jobbet då. Påfyllningsskruven, bulten är ju en 13s, verkar det passa där, och nedre bulten på sprängkåpan, en 12. Lite stålborstar, en liten var bra att ha för att komma åt. Lite rostlösningsspray eller penetreringsolja här då för att hjälpa. Det ska tydligen vara ganska lätt att dra sönder de här påfyllningsskruvarna och andra bultar här då. Så att man ska tydligen göra allt för att få det att släppa så lätt. Kraftrengöring är himla smidigt när man håller på med sånt här. Också köpt en sån här kanna på Biltema. Oljekanna. Hade ju varit nice om de här hade pip på sig som gamla flaskor hade förr i tiden. Men ja, det snålar man tydligen in på nu för tiden.
Det mesta här kommer från Biltema. Också köpt här olja. Som jag förstår det så ska det vara 80-90 olja. Här då. Och med klassning API GL5. Det här är ju en mineralolja. Sett att många andra som byter, de byter till en 75-90 syntetisk olja. Jag har inte själv någon superkoll på detta. Mineralolja känns ju väldigt old school. Jag tror på klassningarna i alla fall. Säger den att den har API GL5 och det är vad jag har förstått är det som ska vara i bakaxeln. Att man ska ha en olja med den klassningen. Då litar jag på att oljan är tillräckligt bra för ändamålet. Så har vi kört lite kraftrengöring här över hela. Borstar vi lite sista gång här. Tycker jag det är rent och snyggt. Kör vi lite sån här penetrerande olja igen då bara. För att sånt här är ju bra. Penetrerande olja ska man ju egentligen ge ordentligt med tid. Så det är ju kanske bra om man sprutar på det med jämna mellanrum. Kanske dagar innan man har tänkt göra det här jobbet. Men ja, det är väl bättre än ingenting att skicka på lite nu också. Så. Jag är lite old school så att jag kör med handverktyg här. Inte så lätt här att filma och jobba med en hand samtidigt. Så, se vad vi kan få det. Där lossade den. Kom fint med lite massage här. Ska vi se här. Ifall det kommer ut någonting här i påfyllningspluggen. Tänkte, det ska ju vara 1,45 liter. Eller 1,5 liter i runda svängar då. Här i. Och som jag har förstått så är ju det här både påfyllning och oljenivås plugg. Så att när man öppnar den här kan det ju komma lite grann då. Eller ska komma om det är tillräckligt mycket olja i. Jag har en 2 liters bunk här jag tänkte samla upp. Ser vi hur oljan ser ut också. Om det kommer något. Vi skruvar ut här försiktigt så jag försöker att inte tappa bulten. Det kom ingenting. Nu är ju bilen upphissad också. Så att det kanske inte gör rättvisa riktigt då på oljenivån. Men ja. Hade ju varit nice att se hur oljan såg ut. Vi testar och försöker lossa den där nere då. Se om vi får ut någon olja. Om det faktiskt är avtappningspluggen alls. Så. Jag har plockat av 13 som jag använde på påfyllningspluggen. Och sattes på istället nummer 12. Här. Och inte förpreppat någonting. Så vi får väl se hur det går här med en hand. Det känns som den ger med sig. Där har vi ju lossat den. Nu går den lätt. Så. Ska vi se här. Om det kommer ut någon olja här nere. Här kommer det olja. Och se här. Den ser ju ganska ljus ut i strålen där. Det luktar väldigt om den. Jag vet inte om det ska göra det.
När den lägger sig här nere så ser det lite svartare och grisigare ut. Det var säkert inte dumt att byta den här. Vi kommer göra, låta den stå rinna av lite grann här, så jämför vi sen mot lite ny olja hur den ser ut när vi har tömt det här. Men det var ju i alla fall rätt avtappningsplugg här på denna bakaxeln. Kolla era egna bakaxlar om de har en annan avtappningsplugg under till eller så innan ni lossar i kåpan här. Vi låter det stå rinna av så återkommer vi. Så, det rinner här fortfarande så sakta liga. Tjock olja. Rinner sakta. Ser ju lite mörkare. Nu lyser jag med blixten här på så att det kanske blir lite ljusare på bilden än vad det kanske ser ut annars är. Men lite mörkare det här när det kommer ut. Men tunna strålen är ju ganska ljus, speciellt när man lyser på den. Och jag har lite mer än halvvägs på den här 2-liters måttet. Så det behöver väl inte vara så jättemycket kvar. Nu ska man ju använda handskar när man håller på med olja. Och absolut inte göra som jag gör nu. Men jag tänkte ändå visa er lite grann här. På fingret ser man lite bättre. Jag tycker det ser ut som att det är små partiklar i här oljan. Jag vet inte om det kommer med riktigt på bilden, men ni kanske ser hur det rinner ner på mitt finger där. De här partiklarna. Och oljan får väl en lite annorlunda färg när man tar den på fingret så där kanske. Som är mer rättvisande. Men vi låter det rinna på här lite grann tills det slutar rinna så febrilt. Så ska vi se hur mycket vi fått ut så här sen. Det ska ju vara 3/4 på den här glassförpackningen då. Om det ska vara 1,5 liter så. Ja, vi återkommer. Så då har jag roat mig lite grann här medan oljan rinner av. Rengjort de här bultarna lite grann. Här är ju den bulten som sitter längst ner i sprängkåpan. Det är ju något grått klägg här på. Jag tror att det är möjligtvis silikonpackningsmassa som sitter där på. För att täta så att det inte ska läcka ut någonting där. Här är ju påfyllningspluggen. Kopparbricka här som man kanske borde ha bytt. Jag har en gammal kopparbricka här som jag inte är helt hundra, men jag tror att den här kopparbrickan kommer från när jag bytte motoroljan på precis den här bilen. Och som jämförelse här då så är de ju inte samma storlek. Den här från motoroljepluggen är ju lite större än den här, såklart är det ju inte samma storlek då. Vi ska se om vi lägger dem på varandra här. Det är marginell skillnad. Jag vet inte om... Titta. Men ja, den är kanske någon millimeter mindre både invändigt och utvändigt den här brickan i alla fall. Och... det är ju inte som att den sitter med jättetajt här heller på, men ja, de var inte likadana i alla fall. Kanske är värt att veta någon gång. Och här kanske inte är dumt att dra på lite ny silikonpackning innan man drar in den bulten. Så, vi har övergått från att rinna till att droppa lite granna. Och den här 2-liters glassförpackningen är ungefär 3/4 full som förväntat. Så det är väl dags för att börja återmontera lite grann här kanske och börja fylla på. Torkar av här lite kring hålet.
Så. Hämtar min skruv här. Jag har satt på lite ny silikonpackning här. Så hoppas vi att det tätar fint här. Inga läckage. Kändes inte som att det läckte så mycket innan här. Så att hoppas vi undviker det framöver också. Så. Och jag har inga moment på de här. Men min uppfattning är ju att det ska inte dra speciellt hårt. Utan bara så det sitter fast. Kommer dra den lite granna till här med spärrskaftet på. Efter jag har slutat filma här. Sen är det dags för påfyllning. Har också kontrollerat så att mitt biltema oljemått. Pipen på det faktiskt går in här. Precis gjorde den det. Så att det är till och med att det fastnar där till och med. Däremot så finns det ju inte speciellt mycket utrymme här för att lyfta den sen när det ska hällas då. Så att jag förmodligen får väl vinkla den på sidan och försöka hälla. För här är ju reservhjulsbaljan i vägen, antar jag det. Då har vi ju den gamla oljan ute här. Ser riktigt grisig ut när den ligger i en sån här låda så att det blir mycket olja. Men ni såg ju förut hur det ser ut när den rann här. Det ser alltid lite mörkare ut så när det ligger så mycket olja tycker jag. Så att tänkte försöka visa lite grann här. Om jag lyckas hälla upp här. Enarmad. Den här är ju nästan helt genomskinlig den nya oljan. Här kommer en liten jämförelse igen då. Den här vita dunken. Nu har vi hällt på 1 liter olja i den här. Och den är ju nästan genomskinlig den här oljan. Så det blir ju inte mörkt alls. Till skillnad från den här gamla oljan. Som säkerligen är originalolja kanske. Det är väl aldrig bytt på den här bilen gissar jag på. Jag vet inte om. En del såna här oljebyten verkar ju väl inte som att det ingår i en standardservice. Yes, då är vi inne i hålet här. Ska vi se om jag pallar göra detta med en hand. Lutat upp flaskan helt och hållet mot underredet på bilen här. Och det börjar ju rinna. Ja, det blir väl inte roligare än så här. Jag återkommer när jag har hällt på så mycket jag kan här. Jag har hällt på här. Trugat och haft mig. Det blev ungefär en halv liter kvar. Syns väldigt otydligt här kanske. Men där är halv liter märket. Så den är aningens ovanför. Så vi skickar väl på hela den sista liten här också i kannan. Och så räknar vi med att vi inte får i mer än 1,5 innan det blir för jobbigt. Borde ha skickat i båda litrarna i kannan direkt. Hade ju inte heller varit dumt om man hade något man kunde klämma på för att trycka in den här jäkla oljan. För att den är ju trög. Alltså, det är tråkigt att vänta på att den ska rinna och ha sig. Tipset när man gör detta är väl att ha gott om tid och ha annars att sysselsätta sig med. Framförallt när oljan rinner ut ur bakaxeln om man har en sån här tunn avtappningsplugg som jag hade. Det tog 15-20 minuter här så att jag hade lite annat att pyssla med. Och likadant när man ska fylla på sen att man har gott om tid och tålamod när man fyller på detta. Gärna någon flaska man kan klämma på med pip som man kan skicka in då. Trycka in oljan. Nu fyller vi på det sista. Så, vi är under halvliters sträcket här på kannan. Spillde några droppar här under. Det kommer lite granna ut. Ska vi försöka doppa in en liten finger här kanske? Oh, det är definitivt olja här. Så att jag känner att den här är nog lite rätt fylld. Tror jag. Egentligen kanske man ska visa ner bilen så att den står plant och lossa den här pluggen då, påfyllningspluggen och se så att det kommer ut olja. Men
jag känner mig tillräckligt säker på att det här är rätt nivå, så att jag kanske skippar det momentet. Så tänkte väl smeta ut den här oljan som läckte här lite granna och dra åt pluggen, och sen är väl det nog för idag. Ett tips här är ju som sagt, det var jädrigt drygt att fylla på med den här 2-literskannan. Antingen att köpa 1-litersvarianten istället, eller allra helst om man kan få tag i något där det är en mjuk flaska med pip så att man kan trycka in oljan så det går lite snabbare. Det tog mer tid än vad jag hade tålamod till att fylla på detta med kannan. Så ja, mitt tålamod kanske är lite kort och är att det är bättre. Så att det gick i alla fall. Det var inte svårt att göra detta. Borde man kanske gjort tidigare på alla såna här bilar. Eller alla bilar överhuvudtaget kanske. Har jag en 740 också. Så att vi får väl göra på den också då. Det är väl aldrig gjort på den heller antar jag. Men det var det för denna gången. Snart dags för 100 prenumeranter här. Så glöm inte prenumerera om ni vill se mer videos på bilen. Det kommer kanske lite roligare saker när vi lagar lite saker och inte bara gör service och underhåll. Så jag tackar för alla som har prenumererat. Vi är snart i 100 prenumeranter, så att då blir det ju nya funktioner upplåsta. Det hade varit jätteroligt om vi kom dit. Ha det så länge. Hej hej. Blir en liten bonus snutt här. Tappar av den här gamla oljan på en dunk här. Den här bunken var ju inte helt kliniskt ren innan. Men det här är ju ändå mestadels sånt som har kommit ur bakaxeln. Och ja, det är ju ganska mycket skit i det här alltså. Det var ju inte fel att byta det här kanske. Ja, vi har ju fått ut en del skit i alla fall. Känns ju bra det. Det var det. Ha det gott!